Hej hej! Nu ska jag visa hur man kan lösa en andra grads ekvation med PQ-formen. Jag har skrivit en andra grads ekvation här med P och Q. Lösningarna till den får man med hjälp av detta. X är lika med minus P delat på 2 plus minus roten ur P delat på 2 i kvadrat minus. Och det är detta som vi kallar för PQ-formen. Och nu ska jag visa hur man kan använda den här. Genom ett exempel. Och det ser ut så här. Exemplet. 2x kvadrat minus 12x plus 10 är lika med 0. Nu ser vi att det här har inte exakt samma form som den här. Då måste du ha för att man ska kunna använda PQ-formen. Det som skiljer det är att det står en 2 framför x kvadrat-termen. Där måste vi få bort på något sätt. Och det får vi genom att förkorta med 2 hela den här ekvationen. Då skriver jag förkorta med 2. Jag sa att jag dividerar alla termer med 2 här. Så 2x kvadrat. Då får vi x kvadrat istället. Minus 12x. Det delar med 2 blir 6x. Och den delar med 2 blir 5. Och nollan delar på 2, det händer ju ingenting med. Nu har vi fått den på samma form som den. Så nu kan vi använda vår PQ-formel. Nu skriver jag att lösningen till det här är då x är lika med. Första termen, minus p delar på 2. Det är alltså den som är p. Och den så ska vi dela med 2. Och sen ska vi byta tecken på den också. Så det står minus där. Och då har vi 2 minus tecken på den så det blir plus framför. Och den delar på 2 blir 3. Sen kommer vi till det här. Plus minus roten ur. Då ska vi ha p delar på 2. Då ska vi ta det i kvadrat. Vi har räknat ut vad p delar på 2 är. Det var ju 3. Och den i kvadrat blir 9. Och sen ska vi ta q minus framför, alltså med ombyttecken. Och q hade vi som 5 här. Ombyttecken på den blir minus 5. Ska vi ta och förenkla lite grann här. X är lika med 3 plus minus roten ur 9 minus 5 är 4. X är lika med 3 plus minus roten ur 4 blir 2. Och nu ska vi ta och skriva ut vad de två olika rötterna är. Den ena, x1, den får vi när vi tar 3 plus 2 som är 5. Den andra roten som vi kallar för x2. Den får vi när man tar 3 minus 2 som är 1. Och där har vi vår lösning med PQ-formen.